Rakt upp för backen i Bräcke, där hittar man en oas. Verkligen, är det du som är torp, Eva? Ja, de säger väl det på byn allmänt så här. Hörru du, det här var inte så tokigt. Fin park, det är en oas i samhället. Sitter du bara här? Idag var det väldigt mycket folk. Är det så jämnt? Ja, av och till så är det faktiskt det. Och det är det vi vill att det ska vara. Liv och rörelse. Ja, mycket folk. Och folk ska ha trevligt och trivas. Må bra. Men det är inte bara att gå hit och äta popcorn och flanera runt. Jag ser det är ponnyridning och lite av varje. Det är också en danspark, va? Ja, det är en danspark också. Sen har vi någonting vi kallar för torparkvällar. Vi kommer ha Mats Pålsson och Roland Sedermark framöver sommaren. Bosse Lars och bröderna Lindqvist. Söndagkvällar. Det är allsångskvällar. Ja, precis. Ja. Och det har ni här, förstår jag då. Ja, vid fint väder håller vi till ute då. Annars blir det inomhus då. Ja, så ni har liksom så ni kan välja. Jag tycker det var väldigt rofullt. Det är rofullt och folk är verkligen välkomna hit och ser vad fint det är. Och de ser väldigt glada ut, de som är här. Jag hoppas att de är glada. Ja, den som inte har besökt det här området får nog lov att göra det. Det ligger otroligt vackert med en härlig utsikt över Revsundsjön. Och som närmaste granne så hittar man Bräckes hembygdsgård. Ja, det gör man. Och det vi skulle vilja är väl att inleda ett samarbete då med Bräcke hembygdsgård. Ja, det hoppas vi. Nu sitter vi här och tittar på folk. Ja, ni är välkomna hit. Varsågod, kliv på. Tackar, tackar. Ja du, det här var minsann som har kommit tillbaka 100 år i tiden. Ja, åtminstone 90 år. Det är ju 90 år sedan man invigde det här i november 1904. När man ska ge sig kast med att renovera ett sånt här hus, för det är ju kulturminnesmärkt, hur bär man sig åt då? Ja, vi har ju fått hjälp hela tiden från Länsstyrelsen och från Länsmuseet. Och de i sin tur har anlitat då en del experter på målning, exempel Per Halvarsson, Häggenås, som är ju välkänd. Det finns förmodligen en stor vilja i den här byn. Ja, det är klart att det gör det. Jag tror att överhuvudtaget här i Sundsjöbygden är det. Det finns väldigt mycket föreningar här och då väldigt mycket ideellt arbete som läggs ner överallt i byarna här omkring. Det är inte bara här i byn Tavnäs, utan det är... Det är skojigt att se, tycker jag. För nu har ni ju återfått det här att bli en knutpunkt och en mötesplats i byn. Ja, det har vi. Hur är det nu då idag, tycker du, att sitta och se när det har blivit renoverat? Det är ju otroligt att vi har fått något så långt. Och här uppe på scen har jag varit med och sjungit upp i alla möjliga sammanhang. Vad är det, tror du, som har gjort att du har blivit byn trogen genom alla år? Det är oföretag som heter Bilsander. Det kan inte vara något annat. Nej, man är fast rotad. Och till och med när man fick med sig frugan hit då, så, som genuin stadsbo. Ja, det var inte dåligt. Nej,